Hej och välkommen till GIG Swedens lärartips för februari. Jag heter Martina Somro och med mig har jag... Hej Martina, jag heter Rakel och är Learn Captain. Och här längst ner sitter Anna-Lena och är redo för dagen. Och vad ska vi berätta om idag? Ja, men alltså det idag är ju liksom lite första. Vi hade ju inget lärartips i januari, utan nu är det ju ett nytt år 2024 och vi vill ju dela lite bra och smarta tips. Och alltså handen upp för alla som har hur mycket saker som helst på sina att göra-listor så här i början av året. Precis. Och jag har ju alltid kört med Google Keep. Och så nu så kommer ju Google med ett fantastiskt nytt eller nygammalt verktyg som heter uppgifter, eller tasks som det heter på engelska då. Det är den där lilla blåa cirkeln med en bock i. Och den finns bland alla verktygen som man har i Google Workspace. Och det här är en liten uppgradering tycker jag av Google Keep. Här kan du gå till din kalender. Och där kan du snabbt och enkelt uppe i högra hörnet växla mellan kalender och uppgifter, tasks. Och så kan du där skapa listor, du kan döpa listan. Här har jag en som heter Baltopskolan och så har jag en som är min privata. Och du kan ha olika, hur många som helst nästan. Och så skriver du in där. Du kan använda den på mobil, dator, iPad. Du kan växla mellan konton, privat, jobb. Du kan tagga personer. Du kan tagga dokument, anteckningar. Ja, stort sett. Du kan göra underrubriker. Man kan klicka i när de är färdiga. Och, ja, man kan helt enkelt bara leka runt och använda det på det sättet som passar en själv. Och för mig är det ju så bra att man kan ha den i mobilen också. Det är superbra för då har man den alltid med sig. Man kan ju faktiskt till och med pinga så att den larmar när de ska komma ihåg detta på måndag morgon eller någonting. Så för mig är det här ett superbra verktyg. Jättebra tips, Rakel. Jag tycker också det är jättebra. Och så är det så skönt att kunna bocka av när man är klar och att det försvinner från listan. Och det är det bästa. Men det kan ju också, Anna-Lena, om man råkar bocka av det och det inte var färdigt så kan man ju ta tillbaka det också. Så det är ju det där, ja. Ångra-knappen är ju alltid bra. Och så kan man också få en lista som man ser alla som man har gjort klart också. Under där. Så att den, ja, jag gillar den här. Så in och upptäck och testa och pröva. Vad har vi mer då? Ja, nästa tips. Det här är ju en pluslicensgrej. Vi har ju pratat lite grann om sådana här pluslicenser förutom till exempel att lägga in frågor i YouTube och så. Men det här är också en sån, och en bra grej tycker jag. Det är att man direkt i en presentation kan göra en inspelning av den. Så att om man har den här möjligheten så ser man när man öppnar presentationen i redigeringsläge. Så finns den här lilla räckknappen då uppe till höger. Om den finns där och jag klickar på den, då öppnas presentationen i presentationsläge. Och jag kan spela in och prata till den. Jag kan också få mig själv med på ett litet hörn någonstans på bilden. Välja vart jag ska finnas någonstans. Och så, det här kan vara då att man gör den här inspelningen. Och sen kan jag lägga den i ett classroom eller jag kan dela den med andra. För den spars direkt på min drive efter jag har tryckt stopp på inspelningen. Så det här är ju ett jättebra sätt att ha både om man vill flippa ett classroom att de ska titta på den innan eller att man samlar upp saker efter eller instruktioner tänker jag man kan göra i sådana här också. Är det där Anna-Lena så att man ska kalla den här inspelningen någonting så att inte det blir bara en massa inspelningar som man inte vet vilken som är vilken? Det har jag faktiskt inte provat, men man kan ju såklart ge dem namn. Nu vet jag inte om den plockar namnet ifrån presentationen eller om man får skriva in. Nej, det får vi kolla upp. Alla som har det här, gå och testa så ni ser vad det kommer. Det skapas en mapp i din drive också där det hamnar. Men jättebra tips för både lärare och elever som vill spela in en presentation och lämna in i classroom. Absolut. Det här kommer vi använda. Ja. I classroom så finns det ju nu också att man kan dela uppgifter med andra lärare utan att de går in och är lärare i ditt classroom. För om alla ska vara lärare i allas classroom så kan det ju bli lite rörigt. Men via den här
dela klassuppgifter då, så kan vi ge den länken till några andra. Och då kan de gå in i och hämta uppgifter därifrån som de kopierar in i sin klassrum. Så på det viset kan man också hjälpa så att och så sparar du ditt arbete och tid på det. Det är det här kollegiala lärandet. Det är härligt, det gillar vi. Mm. Ja. Men så finns det ju en till grej med det här, Rakel, som du som rektor har nytta av. Ja, men det är ju faktiskt det. Och det är ju inte för att kontrollera någon, utan snarare tvärtom. Att rektor kan ha möjlighet att gå in och besöka olika klassrum. Till exempel om du hastigt blir sjuk, Anna-Lena, och det kommer en vikarie. Och så har du lagt ett utkast där med lite uppgifter som du vet att eleverna kan jobba med. Då kan rektor bara gå in i det klassrummet och publicera dem och dela ut det till eleverna. Utan att det blir massa trassel och du behöver ligga hemma och ha ångest. Så det tycker jag är en hjälp för lärare faktiskt. Ja, jag tycker absolut det är så man ska se det. Det är hjälp. Ja, och det är också det här med analysverktyget som man också kan ha när man har plusversionen. Att man kan gå in och se på hela skolan eller på en klass eller på en elev. Hur funkar det? Hur ofta lämnar man in uppgifter eller fullföljer det man ska? Eller hur ofta är man inne och arbetar? Så att det finns mycket där som man skulle kunna använda för att analysera i skolans verksamhet. Ja, och i förlängningen stötta eleverna, tänker jag. Det är absolut. För att de är aktiva och så kan vi nog hjälpa dem. Mm. Och även om man är i utvecklingssamtal så kan man också använda det mot vårdnadshavare. Ja, absolut. Mm. Smart. Sen har vi ju ett tips som vi verkligen vill tipsa om. Det är vår Google-chatt, höll jag på att säga. Gig Sweden-chatt. Vi har ju delat den så att vi har en som är för lärare och en som är mer mot administrativa frågor. Och i den här lilla chatten så vill vi verkligen ha igång det här pedagogiska samtalet. Både att ställa frågor, det finns jättemycket kloka människor där som kan hjälpa till att svara. Men också bara diskutera olika saker och hur kan man använda det här. Eller ge tips till andra så att vem som helst kan gå in och skriva tips där också till varandra. För att hitta dit så kommer ju till vår sida, gigsweden.se, och då högst upp där finns det en knapp gå med. Och då kommer man till en instruktion om man går med i det här spacet, chattgruppen. Och du kan ju också vara kollega. Man kan ju bara gå med och bara hänga och lyssna och titta lite. Man måste ju inte vara aktiv från början om man inte vill det. Nej, absolut inte. Och tipsa alla dina kollegor om att gå in där också. För det som du säger, lyssna och titta. Vi brukar försöka tala om när det kommer nyheter i Google och sådana saker också och uppdatera där. Så. Mm. Ett bra ställe att hänga på helt enkelt. Mm. Precis. Eller följ oss på sociala medier kan man också göra. Ja. Och ett till ställe som kommer att bli ett bra ställe att hänga på, Martina. Mm. Precis. Vi närmar oss SET 2024 nu och även i år kommer Gex Sweden ha en monter på plats. Så vi ser fram emot att fylla den med spännande innehåll, workshops, föreläsningar, intervjuer eller bara kom och häng med oss och prata om någonting som känns aktuellt. Det kommer mer information på SETs hemsida kring vilket program vi kommer ha. Det kan också vara bra att tänka på att den 16 april på kvällen kommer vi också ha ett event på Googles kontor. Klockan 6 på kvällen. Så det kommer mer information kring det också. Så vi har mycket på gång i april som vi tänker att det ska bli en bra plats för oss att möta alla er. Så alla vi som är i kalendern helt enkelt. Alla vi som är intresserade av lärande och att använda Google Workspace i skolan och undervisningen. Precis. Mm. Så hoppas att vi ses där. Och om inte annat så kommer vi med ett lärartips i mars, hoppas vi. Det hoppas vi absolut. Fram till dess. Ha det bra. Hej då. Tack.